Välkommen till slottets fantastiska raster. Vi ses på skolgården. Hej! Nu ska vi spela King. I King är det 4 stycken som spelar samtidigt och man studsar bollen till och från varandra. Bollen får bara studsa en gång på din ruta. Studsar den på din ruta och sen ut, utan att du hinner ta den, då åker du ut. Kommer bollen på din ruta och sen råkar du studsa den på din egen ruta, så är det EG, alltså egen ruta, och du åker ut. Är det så att du råkar hålla i bollen länge, då är det grepp, som Johanna gör här, och då åker man också ut. I de 4 rutorna så är det en hierarki. Kungen, den som har bollen först, är den som servar. Och efter den står damen, alltså där Ali står. Och kungen servar alltid till knäkten, där Lisa nu står. Och sen är det bonden, och det är där man kommer in när man har stått i kö. Skjuter man utanför, då åker man också ut, för man måste ju skjuta ner i en ruta. Får man bollen på sig, att den inte studsar på en ruta utan att den studsar rakt på ens kropp, då åker man också ut, för det är volley. Alla regler vi nu har gått igenom gäller för rutan där det står lätt på, alltså den blåa rutan. På den svåra och medelrutan kommer det gälla lite andra regler. De går vi igenom här. På rutan där det står medel och svår, där kommer vi ta bort i princip alla regler. Där kommer man få köra hur höga som helst och hur långa som helst, men man ska tänka på lite saker. Precis som på de andra rutorna måste man fortfarande serva snällt, alltså kungen servar snällt till knäkten. Man får heller inte köra så långt så att det kan gå på någon annan, så att man gör illa någon annan. Ditt spel ska inte gå utöver någon annans spel. Så man tar hand om varandra och man ser upp för dem som är runt omkring. Det man inte heller får göra är att köra ett snedslag, alltså att man kör helt åt sidan, precis som Andreas gör här. Det får man inte göra. Det är fortfarande en regel. En till regel vi fortfarande har på den medel och svåra är att man inte får göra dropp. Dropp är ju att man kanske låtsas köra en jättelång boll, men så droppar man bara den antingen så där som Lisa gör eller ännu lägre ner. Det får man inte heller göra. Inga dropp. Här till exempel så gör Johanna en fuling. Hon försöker serva genom att slå i den så hårt som möjligt. Och det fick man ju inte. Det var ju en regel. Så vi repeterar de regler vi hade på medel och svår. Inga dropp, schyssta servar och inga snedkast. Det är i princip de reglerna vi har. Det här gäller dock fortfarande. Man får absolut inte sparka på bollarna. Man använder alltid de här bollarna om man kan, och hamnar bollen i ett träd, då kör man om. Så, är vi redo? Ska vi köra nu? Bra, då kommer vi ut på rasten och kör King. Välkomna!